välkomna allesammans till Dunderspelar med GTA. Och jag är Walter, här har vi Adrian. Hej. Get the fuck out of my house. Nej, jag ska köra. Med Walter. Get the fuck out of my house. Nej. Ja, oh, du. Nej, det var för snabbt. Du får sitta där. Ja, ah, du är för snabb va, men du, jag har ju fan parkour på min sida. Vad är det, lilla rackartyger? Parkour och spänstiga lår. Men du kan hoppa på. Nej, jag ska fucka. Men du, ja, hoppa men, på. Sluta med det här. Hoppa på. Ja, ja, för all del. Du får väl, du vann väl den här gången. Lurat. Så jävla sätt. Sådär. Okej, okay. Vi tänkte köra till helikopter och blev du nästan påkörd av tåget där, Kalle? Ganska nära. Så jävligt. Vi tänkte köra till helikopter och tåget. Helikopter och... du vet hur man börjar titta avsnitt, Walter. Avsnitt. Jag tar börjar så här. Backflip! What the fuck, backflip! Walter. Vattnet, Adrian. Det blir om ursäkt. Vänd. Åh, du klarade det. Yes! Tack och lov. Backflip! En gång till. Det gick inte denna gång. Först inte hojen för kören. Först inte hojen för hojen. Jag försökte fuska. Fuskade. Ja. Men du! Ja, men jag litade inte riktigt på dig. Okej. Okay. Okej, okay, så Kalle ska åka i den här helikoptern och försöka döda oss. Okej, okay, man kan... Nej, ingen backflip. Ingen backflip där, Walter. Nej. Kom igen då, Kalle, försök då! Oj, där höll Kalle nästan på att dö. Späckhuggaren! Nära på att dö, det var inte så nära. Jo, det var så jävla nära på att dö, där Kalle ändå... Wow! Jävlar, där friserade han vårt hår. Ja, det gjorde han visst där igen, va? The späckhugger. Here's the spack hugger, he's gonna spack our hug! I'm gonna fucking kill you, bitches! Nu vänder vi snabbt där. Sorry, den där vändningen. Bra turn, Mr. Spack hugger. Nej, kör vi igen då, va? Ifall ni undrar varför vi kör ett exakt likadant avsnitt var för att vi tyckte det var så jävla kul ändå. Ja, vi tyckte det var kul. Hojo! Inte backflip! Nej, ingen backflip där inte. Det är ju stilpoäng om du ska lyckas. Ska vi sticka härifrån? Bara köra lite på andra ställen. Ja, men kör lite crazy. Kör rakt in i en bil, kanske. Kör lite backflip! Backflip, backflip, 360 backflip, baby! Hopp! Ja, du... Det känns som den här motorcykeln som vi har. Jag tror Kalle har lite svårt att ta sig... Jag vet inte alls, jag låter leva. Ja, du säger det, Kalle, va? Vi har ju tvungen att släppa 30 sekunder. Kalle, kom i fatt oss då! Wow! Oj. Shit! Oj. Späckhugger is in the building. Nu har han ju fett långt bort dock. Du, men hörde! Men hörde! Hörde! Hörde, motherfucker! Vad gör du, Walter? Vad gör du? Nej! Kör! Nej! Kör! Nej, det har inte fungerat! Den rörde inte på sig! Vad gör du? Jag fick motorstopp! Oj. Ja, det är det enda sättet Kalle kan vinna på, eller för motorstopp. Jävla hacksor, fan reporter, eller fan... Ja, vi reporter honom. Ja, det gör vi. Please everyone in game, report Kalle. Nej, sluta. Please everyone in game, report Kalle. Vart tog din håll vägen? Motorcykeln är sönder, eller hur, Kalle? Ja, jag kan inte fråga upp den. Är den bara skrot? Ska jag ringa efter mig? Jag har hört att det åker en spökbil rakt mot dig. Jag vet inte så mycket detaljer, men jag vet att det kommer reaktioner! Walter, jag sa att det var en spökbil. Det var ju ingen i den. Betyder det att det var en spökbil? Ja, men det var en spökbil, hörde. Ska vi ringa X-Files? Ska vi ringa Scooby-Doo-san? Ska vi ringa, vad heter han, Agent Mulcher? Jag tycker inte det är sån spöken. Mulcher? Vad heter han då? Vad heter han? Scully och Mulder. Ja, Mulder. Det var en blandning mellan dem. Mulcher. Mulcher. Det är ju fan ett vapen på Gears of War. Ja, just det. Men tillräckligt nära ändå, det är min spin-off, den ska heta Agent Mulcher, och då har han blivit... Jag kan säga så här. Muy caliente! Muy caliente, hot! Hot! Muy caliente! Muy caliente! Frugata spök, man jobbar inte! Nej, Kalle! Jag ramlade ner! Aj! Ah, oh, fuck! Sådär, muy caliente! Walters hoj har en liten... Muy caliente! Du vet vad jag säger, förstörda hoj är inte skoj. Aldrig skoj. Ni älskar den jävla flaggan, eller hur? Ja, jag älskar flaggan. Ska jag ringa efter min hoj igen så kan vi köra lite mer sånt där då, eftersom vi lovade sånt avsnitt. Men ni kan latcha lite mer så jag ringer... Mechanic. Jag tror, är det här ett hopp? Most mutual changes. Eller, kanske det är ett hopp?
Ja, du kan, ju ta, du kan ju ta fram bild 8, Andreas. Mm. Ja. Så intressant att ni inte vet vilka bilder det är. Walter, har du hört talas om den nya spökbilden som kommer mot dig? Ja, jag har väl gjort det faktiskt ändå. Spökbil? Jag hörde det var ett spökflygande fåren. Åh, oh, vad är det? Åh, oh, vad hände? Vad hände där? You just got spökt! Ja, jag blev... Jag har det. Spook, motherfuckers! Jag blev ju trots allt ett spöke där, tror jag. Ja. Yep. Okej, nu ska jag ringa min lilla... Ringa mamma och se om hon kan komma med bilen. Mamma! Det blev en sen kväll igen, mamma. Kan komma och hämta mig, mamma. Ja, hörde du, har du umgått med den där Capri-tjejen igen? Ja, det blev ju så, mamma. Och jag kan inte gå, mamma. Vi körde för hårt på Caprisen. Mamma! Kan jag hämta mig, mamma? Mamma, ta inte med din nya kille. Jag hatar Steffe. Steffe! Han luktar så jävla illa. Men du, Steffe har faktiskt jobbat hårt på det där. Men vad fan, det är därför mamma. Han är ju ute i verkstaden hela tiden. Det är så det blir då. Mamma, han ser ut som en jävla pedofil, mamma. Men du, nu... Jag tycker så här, att vi tar en extra omväg, så kanske vi åker förbi en hamburgerrestaurang och så får du och Steffe squash your beef. Att ni bara pratar ut det där, tycker mamma, jag hatar restauranger! Oh, jag tog din hoj! Jag hatar Steffe! Allting som hon Steffe gör är suger, mamma. Allvarligt! Han kan inte ens spela Half-Life! Ja, nu kör vi! Okej, okay, Kalle... Vet du vem som kan spela Half-Life? Det är jag. Jag har redan Half-Life 3. Oh my god. Ingen skulle tro på mig ifall jag sa det. Men jag talar sanning. Så jävla sant. Vad håller jag på med egentligen? Walter, alltid när jag ljuger så får jag spasmen i handen och bara drar upp en pistol. Nu, det här är ju backflip. Alltså det här är backflip, Walter. Ja, håll i dig. Backflip. Backflip, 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 mamma. Och där har vi en helikopter också. Gör en backflip med helikoptern då, om du kan. Vad säger du? Det är inte ens möjligt. Backflip. Kalle, tror du Half-Life 3 kan leva upp till hypen? Nej. Där har vi det, Kalle. It's an official statement. Half-Life 3. Är du beredd på en backflip? Kommer inte vara så bra. Eller kanske ett berg! Dog inte Kalle där? Nej. Du körde rakt in i berget. Hoppa på nu. Adam. Inte rakt in. Det var lite lätt. Full skala. Kalle, det är så jävla lätt att köra från dig. Nu kör vi en backflip här då! Ja du, kom igen allesammans. Du dödade mig också, det var det hemskaste. Ja, det var det mest hemska. Jag ska kunna leva med utan en bror. Ja, kanske... Ja, det blir svårt faktiskt. Jag har ingen att kalla bro längre. Jag smyger på rälsen så att tåget inte hör mig. Vad fan, vart det där är? Vart är det som fan är? Försök, letar du igenom ditt inventory efter motorcykeln? Nej, jag letar efter vart de har granater och så. Vart är de? Där på gascan. Men varför kan jag inte byta då? Jag kan inte ha några granater. Jag har inte heller några granater tydligen. Savage. Ah, ja, vi sticker då. Gasar den här lite. Hur på med det till kost? Kom nu Adrian då. Ska jag hämta upp det? Ja, fan, hämta mig. Så Kalle, vad är dina tankar? Jag var inte riktigt. Jag tycker jag tänker lite helikopter. Men hoppa. Jag har sett sina bättre dagar, får jag säga så. Nu kör vi på rälsen. Ja, det kan jag hålla med om, Kalle. Vart är du, straight up gangster. Hämtar du en ny helikopter? Yeah, boy. Han kommer med en ny helikopter, fatta. Ska vi åka av... Tåget! Walter! Jag dog. Hur gick det där till? Den kom ju från ingenstans. Jag såg den inte. Det är därför jag sa... Kolla in det här då. Ja, ändå nära. Varje gång du säger kolla in det här då, så hoppas jag på något extraordinärt. Men jag ser inte någonting sådant. Kolla in det här då. Det var... Ja. Nu så. Du levererar lite där ändå. Vart är du? Där borta. Ja. Där borta, det säger mig.
Alltså, kan jag inte hålla mig på rensen? Du, Kalle, jag ser på raden att du har ett flygplan. Ja, det fanns ingen helikopter. Alltså, när har vi fått problem med styrningen, Walter? Det är väl du som är sämst, helt enkelt. Eller vadå? Av hojen. Av hojen, va, mannen. Okej. Nej, okej. Ni ser där man hoppar av. Oj! Jävlar! Jag tänkte så här, det är ju fett lugnt nu. För jag förstår att det jag gjorde räddade livet på mig. Jag tänkte att det var väldigt lugnt ändå för att Kalle hade flygplan. Men så glömde jag bort att Kalle är Kalle. Och ett flygplan är bara en... En annan utsmyckning. Ja, jag menar. Han är fortfarande beast, vad han än är. Så det är bara en annan sorts beast. Jag är en jäkla späckhuggare alltså. En späckhugger. En späckhugger. Kill away on its way. Åk på rälsen nu, Adam. Så. Yeah. Så han har någon chans ändå. Men alltså styrningen är lite trasig, så det är lite svårt att hålla mig rakt. Va? Och han på så igen. Shit, han gav oss en vinge så att säga. Wow. Nej, shit. Kolla vart den står någonstans. Den går skitlångt bort. Den ställer sig upp också. Men han måste ju vända också. Ja, det är lunch. Det är fan lunch ändå. Ska jag köra? Ska jag vara chaufför för dem? Hopp upp. Den brinner. Den brinner, Kalle vann, den brinner. Vi brinner också. Nej! Jag vet inte hur allt är för mig. Jag ska vara the champion. Okej, okay, fist fight. Nej, jag vill inte dö här, inte på det här sättet. Champion. Är det någon som är sugen på fist fight? Tåget kommer. Är det någon som är sugen på Amy Diamonds nya platta? Jag är. Jag hinner springa. Flygplan sprängas. Jag kan inte springa ifrån. Wow. Ja, jag tar det här flygplan. Nej, det är ingen flygplan. Ja, men tack för att ni tittade på säsong 7. Det här var avslutet. Säsong 5. Seta. På alla språk. Ja, jag har det. Hej då allihopa. Tack för att ni har tittat. Hej då. Toodles.